Alltså det är långt ifrån klart, men det börjar kännas som... Hej! Hej och välkommen till en ny vlogg. Jag är fortfarande kvar i Costa Rica och har 4 dagar kvar av ett paradis. Det här är min utsikt just nu. Det här är liksom precis utanför mitt rum och där hänger mina badkläder. Alltså ser ni hur grönt och fint det här är? Men jag har faktiskt hängt inne på mitt rum hela dagen. Vi surfade klockan 5 i morse och sen surfade vi igen klockan 9 efter frukost. Och efter det så var jag helt förstörd. Och så överhettad för det var så varmt idag så att jag bara försökt näpa här inne vid AC:n. Och faktiskt inte varit ute mer idag. Annat än en lunch på campet. Och alla andra har haft poolparty här nere. Så jag har liksom lyssnat på massa festmusik medan jag har försökt näpa. Men det har ändå varit mysigt. Jag har liksom haft min trygga lilla borg här uppe. Alltså vi bor ju på ett camp och det är väldigt mysigt att vara runt människor. Men det är också väldigt mysigt att ha sitt egna lilla rum som man kan fly till. Och bara samla lite tankar. Jag lyckades inte somna, eller jag tror kanske att jag somnade lite, men jag har i alla fall tagit det väldigt lugnt idag. Och vanligtvis så är vi aktiva från klockan 5 på morgonen till att vi somnar klockan typ 9:30. Så att det är väldigt långa dagar här. Och idag är första dagen där jag faktiskt typ inte har gjort speciellt mycket. Och jag tänker att vi ska ha en riktig myskväll. Så att nu funderar jag på att hoppa på fyrhjulingen, åka till matbutiken, köpa en påse chips, godis, snacks och ta med till rummet för att sen käka middag här på campet och kolla på en film. Alltså det är typ det enda jag vill göra ikväll. Det känns lite olagligt men samtidigt väldigt lyxigt att bara stanna hemma och kolla på film på en sån här plats. Du vet att man måste, känslan när det är fint ute och sol, men att man ändå har lyxen att, alltså man behöver liksom inte stressa ut för att det kommer vara sol imorgon också. Det känns som att som en svenne så är man liksom så inpräntad i att om det är fint väder så måste man ut. Man måste ut och man måste göra saker. Och alltså om man surfar 4 timmar på morgonen och sen tänker att man ska fortsätta göra saker hela dagen. Alltså man är helt slut. Så jag tänker att jag ska låta den här kvällen bara vara mysig och lugn. Och det är faktiskt det enda jag vill göra. För att sen när jag kommer hem till Stockholm, jag åker på fredag. Och när jag landar så kommer jag direkt på morgonen åka till Nyhetsmorgon. För att då är vi igång med Girls of Stockholm. Och jag tror inte jag har pratat mer om Girls of Stockholm. Det känns som att jag inte har liksom pratat mer på länge vad som händer i mitt liv. Och jag hänger knappt med själv. Så förra året så spelade jag in 2 tv-program. Och det här är första programmet som släpps. Och det är Girls of Stockholm, där vi hade ett tv-team som fick följa med oss i våra liv och våra vardagen. Och ni får se mer av mig och Amani. Ni får vara med i liksom A-Design och resan som var med det. Livepodd, det var så mycket som hände förra året. Och det är lite suddigt för att det gick så fort och det hände så mycket. Men Girls of Stockholm kommer att liksom ha med det. Men ni kommer kunna se så mycket av det i Girls of Stockholm. Och vi är ett så klockrent gäng. Alltså nu har vi fått se de 2 första avsnitten av säsongen. Och alltså jag dör för de här tjejerna. Alltså jag dör för Hanna, Klara och Lovisa. Alltså jag är ett sånt fan av allihopa. Och de är sådana karaktärer. Och det är väldigt, väldigt kul att ni ska få ta del av Girls of Stockholm. Så men direkt när jag kommer hem så är det massa med det. Och sen ska jag åka på jobbresa till LA. Och sen ska vi också ta tag i min lägenhet. Vår lägenhet. Alltså min och Amanis lägenhet som just nu bara har en säng. Så vi behöver ta tag i att få dit soffan, matbord. Vi behöver möbler. Det känns som att så här, det här är lite lugnet innan
stormen. För att när jag kommer hem så är det full rulle. Och nu är det som att jag bara andas lite. Okej. Jag ska sätta på mig någonting som inte håller på att trilla av. Och sen så ska vi kanske hinna kolla solnedgång och köpa snacks. Jag hittar liksom inget som jag är sugen på. Wow, den här solen är galen. Okej, update. Solnedgången var magisk. Jag har köpt väldigt oklar snack of choice. Jag känner bara att jag ville ha crunch. Så det blev protein med parmesan och vitlök. Och jag håller på och funderar på om jag ska ha den här filmkvällen jag pratade om. Eller om jag ska möta Linnea och Maja på middag på ett ställe som heter Cooks. Och sen gå på en salsa-kurs som är här i stan ikväll. Klockan 9. Alltså hur kul? Nu är jag väldigt trött. Men jag har också bara 4 dagar kvar. Alltså det som står. Ja, verkligen här bakom. Som du också kan läsa. Yes and alltid rätt. Är det spicy? Ja, spicy. Oj, det känns som att det är jättespicy. Hej! Såg du mina ribs? Såg du mina ribs? Alltså det här är det bästa med Costa Rica. En sån här vill jag ha. Det blev ingen salsa, hörni. Fan. Nej, jag sa att det blev ingen salsa. Jag sov så himla... Nej, men... Jag sov så himla dåligt i natt. För att jag fick inte stängt AC:n. Så jag vaknade klockan 2:30. När jag skulle upp klockan 5. Så låg jag vaken. Så nu ska jag försöka somna. Jag ska... Jag har aldrig pratat med någon klock. Ja, du vet redan där. Jag ska försöka somna innan klockan 9:30. Så att jag vaknar imorgon klockan 5 och är så fräsch. För att det har jag inte varit idag. Hej. Det är min näst sista kväll. Och jag ska följa med Linnea och Maja på ett event. För att det finns en pilatesstudio, alltså inte den som vi var på. Utan en annan pilatesstudio som precis har öppnat här i Santa Teresa. Och det är deras vän. Så vi ska gå på något öppningsevent. Linnea är inne och köper snacks. Och jag sitter utanför och svettas på min kod. Idag har jag faktiskt inte vloggat så mycket för att jag har suttit inne och haft möten hela dagen i Asien. Så det har ju inte varit jättekul för er att kolla på. Tackar. Oh my god, vad gott. Kötta det här. Du vet när man man slutar bara veta hur man ska vara social. För man snackar. Var det du i kassan? Nej, allmänt. När jag skulle prata med Molly. Ut på va? Ja, det vill jag faktiskt. Gud vad länge sedan jag åt Skittles. Vad hände med den chips då? Nej, de hade inte det heller. Nähä. Men jag slutar göra snart. Nähä.
jag kan inte fatta att vi är hemma igen. De här 2 veckorna har... Alltså det känns som att det har hänt så mycket på de här 2 veckorna. Men samtidigt har tiden gått så himla fort. Och som ni hör så är jag förkyld. Jag är jätteförkyld. Men jag är faktiskt äntligen hemma. Jag känner verkligen, alltså när jag kom in i den här lägenheten igår. Så jag reste till först ett flyg från Santa Teresa till San Jose. Sen ett flyg från San Jose till Panama. Från Panama till Amsterdam. Amsterdam till Stockholm. Och så taxi hem. Alltså det var med liksom mellanlandningar där jag får liksom vänta ut tiden bara. Alltså jag reste så länge igår och när jag kom hem. Alltså känslan av att komma hem. Alltså jag var så lycklig. Och det var vår. Alltså det var verkligen vår i luften i Stockholm. Så jag har ingen resedepp. Nu vet som man kan få när man kommer hem från en helt otrolig semester. Utan jag känner mig bara peppad och taggad och pirrig över att vara hemma. Men den här förkylningen hade faktiskt kunnat vänta. För att nu ska jag har varit vaken, det här makes no sense. För att Costa Rica är 7 timmar bak i tiden. Och jag vaknar klockan 5 på morgonen, pigg. Eller jag vaknar i alla fall och kan inte somna om. Make it make sense. För att egentligen ska det vara tvärtom. Jag ska vakna alltså mitt på dagen. Vad handlar det om? Jag somnade ju dock typ vid 11 igår. Så jag vet inte. Det är i och för sig bra. För då ställer jag om åt rätt håll. Men jag kommer vara så jävla trött. Men jag har haft en lång morgon. Jag har pratat med Mani som är i Marocko. Hon hade liksom varit ute och festat. Så hon skulle gå och lägga sig när jag skulle gå upp. Vi har ju gått om varandra. Så att hon är i Marocko och åkte för några dagar sedan. Så nu är jag liksom ensam hemma. Och jag saknar sönder min flickvän. Hon kommer hem om några dagar. Så jag ska försöka njuta av egen tid. Och jag kom hem till en soffa, hörni. Vi har ju väntat på våran specialbeställda soffa från Hemdesigners i hur många veckor som helst, har det känts som. Det gick ganska fort faktiskt. Men alltså, när man verkligen längtar efter något, då känns det som att tiden kryper fram. Jag ska visa er hur den ser ut. Alltså, den är så fin. Alltså, den är så perfekt. Men jag ska se. Jag måste bara fixa mitt hår. För att vi ska åka till Nyhetsmorgon och gästa morgonsoffan. Jag, Lovisa, Klara och Hanna. För att prata om Girls of Stockholm. Som har premiär snart. Au, nu bränner jag mitt öra. Och jag ska försöka hitta energi. För att jag, såklart, alltså det är någon curse med långflyg. Men jag har ju då blivit förkyld. Och knaprar Ipren och Alvedon. Och jag försöker få tag på nässpray. Och för att kompensera på hur jag känner mig på insidan ska jag försöka göra en clean girl glam. Så det här är mitt försök till det. Jag vill liksom ha en liten stökig boll med tajta lockar. Det känns som att jag pratar inåt. Men dagens plan i alla fall är att göra mig snygg. Och sen ska vi hitta något att ta på oss. Jag säger oss, men det känns som att ni är med mig. Och sen ska vi hoppa in i en taxi med Klara och åka till TV4. Tror jag. Och sen efter det ska jag och Klara podda. Sen får vi se hur mycket energi min kropp har. Här har ni soffan. Alltså hur fin. Den är liksom helt... Nu har jag lagt mina grejer här. Men den är superdjup. I liksom en kurva som matchar att det är en liksom ett hörnrum. Alltså det är långt ifrån klart, men det börjar kännas som ett hem. Och att komma hem hit igår var så jävla mysigt. Jag tände massa levande ljus, satte på YouTube, lagade mat. Jag känner verkligen att det här är liksom en trygga borg redan. Apropå trygg så har jag beställt Mahalos gröt. Den med mandelsmör och blåbärskompott. Alltså, det finns ingenting tryggare än Mahalos gröt. Det här är också min andra frukost. Eftersom jag var vaken 5 i morse. Jag tänker att det ska vara en kristallkrona som hänger ner här. Det ska vara ett stort runt matbord här. Med stolar runt. Ja, men snyggt. Jag vill bygga en bokhylla på den väggen. Men jag vet inte om det är dumt att ha en bokhylla för nära
kakelugnen. Alltså om den ska bli för varm. Vi har mycket kvar att fixa i den här lägenheten. Men den är så jävla fin. Det är som att jag har liksom glömt hur fin den var. Och så kommer jag hem och bara... Här bor jag. Jag har också bestämt mig för att nästa vinter... Nu vill jag bara vara hemma. Jag ska försöka till LA nästa vecka. Men nu vill jag bara vara hemma. Njuta av vår. Njuta av svensk sommar. Och sen nästa vinter så skulle jag vilja ha... med några månader där jag tar med mig alla mina vänner, min familj, mitt jobb. Hyr ett stort hus i typ Costa Rica eller jag tänkte säga Bali, men jag är lite trött på Bali. Någonstans där jag kan surfa i alla fall. Surfa varje dag och ha det liksom livet som jag har här fast där. Det är mitt mål. Wow. Nu kommer taxin och hämta mig om 20 minuter så nu måste jag hitta en outfit. Nu blir det inte mer spännande än så här. Men jag orkar faktiskt inte anstränga mig mer. Linne från A-Design, byxa och tjocktröja från Hope. Och skärp från Sara. Nu är jag klar här nere för att vänta med taxi så vi måste springa. Och jag måste hitta skor. Ja, det kan vara med. Det kan vara nice. Nu ska vi ta en liten bild. David är livrädd. Till skillnad från Alice så kanske Hanna har inte lika mycket djup. Hanna är så positiv. Jag vet inte om hon har varit så hela sitt liv. Eller vad fan det är för fel. Tänk att hon måste ju vara korkad. För ingen människa kan vara så lycklig. För ingenting. Ja, wow. Vad en hård nyhetsmorgon. Alice, Lovisa, Klara och Hanna. Tack. Hörrni, det är ganska hårda ord där. Ja, det är det. Hur väl kände ni varandra innan serien? Jag kände nog er minst. Det känner jag ju. Ja. Men ni andra har ju liksom en relation till dig. Ja. Du är liksom, Gud, jag är liksom spindeln i nätet. Faktiskt. Hade ni lite förutfattade meningar om varandra kanske i starten? Alice? Alltså, ja, det hade vi ändå. Som ni såg. Men vi har också väldigt mycket självdistans. Vilket är någonting man får se väldigt mycket mer av i serien. Så att vi har ändå liksom den relationen till varandra. Att vi är trygga med att vi kan inte gå in i varandra utan att det blir liksom dålig stämning. Nu har vi poddat. Vi har varit på Nyhetsmorgon. Jag har inte vloggat någonting. Men jag blir också väldigt avtänd att vlogga när jag är runt 4 influencers som alla vloggar eller snappar. Så att jag blir såhär, nej. Så då... Gud vad bra kamera. Visst! Jag måste ju typ köpa den här. Det är som vi ska köpa kläder. Jag känner också att jag behöver köpa hem ett sånt ljus. Så här vill jag se ut. Ja, just det. Men det här glowar. Vilket ljus? Man bara, det är en stor jävla lampa. Men high five. Bra jobbat tjejer. Bra jobbat. Riktigt bra jobbat. Idag ja. Nyhetsmorgon gick jättebra. Det var faktiskt väldigt, väldigt mysigt. Och jag älskar vår lilla fyrkvartett heter det. Så. Kul. Okej, nu kyler jag älskling. Nu är jag filmar. Ses om några timmar. Ja, verkligen. Jag ska påminna Golly också. Okej, bra jobbat. Nu är jag hemma och har köpt med mig en favoritsallad från Mahalo som heter Knivsöder. Med tofu, jordnötssås, mango, avokado. Gud, jag är helt skakig. Men jag är så förkyld. Så det enda jag ska göra nu är att lägga mig raklång i den soffan. Och bara dricka massa ingefära, te och försöka vila upp mig. För jag är helt slut. Jag vet inte om jag sa det, men när man är i Marocko så är jag ensam hemma. Och vi har liksom rest om varandra. Så igår när jag kom hem så hade hon fixat med blommor och en liten lapp och mina favoritsnacks. Men vi kommer inte ses på jättelänge. Och förhoppningsvis så ses vi innan jag åker till LA. För annars är det typ rekord på hur länge vi har varit ifrån varandra. Men vi är fortfarande tillsammans. Det var någon som hade kommenterat och frågat om vi hade gjort slut. Men absolut inte. Vi har bara rest. Så hon är i Marocko och jag är ensam hemma. Och tänker att jag ska försöka fixa och dona lite. Jag skulle vilja få upp lampor här.
beställa hem det. Försöka fixa med matbord. Alltså så. När hon kommer hem så har vi lite mer av ett hem. Och jag vill gärna ha era tips och råd. Vad tycker ni om den väggen? Ska det vara en bokhylla här? Eller kommer det bli fult? Eller typ att det är för tight. För man vill ändå att den ska vara liksom en centerpiece. Men jag är liksom så svag för bokhyllor. Älskar bokhyllor. Let me know. Men nu är jag hemma igen. Och ser väldigt mycket fram emot. Alltså jag ser faktiskt så mycket fram emot en vardag hemma. Det är liksom pirr i luften. Det är vår. Jag är nykär i min lägenhet. Ja, lägenheten är ju ny. Så att jag är ju kär i min lägenhet. Kär i Stockholm. Nu när jag har fått sakna det lite. Jag ska träffa mina vänner. Jag har fått umgås med Klara och barnen. Alltså, nej. Det här känns underbart. Så med det sagt så vill jag bara säga tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och så ses vi i nästa video. Glöm inte att kolla på Girls of Stockholm som kommer nu på fredag den 4.